Känner jag så tillbaka med en FC24 video. Idag tänkte jag vi kör lite spelarkarriär som det heter här. Jag tänkte vi laddar upp en ny här. Jag tänkte vi ska gå in här och kolla lite vad, för jag har inte kollat upp direkt någonting. Gjort något nytt till spelarkarriär eller vad de är. Jag gjorde ju, brukar göra en serie. Vi kör, man kan ta en riktig spelare också. Ja men vi kör en riktig vanlig. Välj spelare, men vi fixar det här lite fort först. Jäklar, man kan köra tatueringar nu alltså, okej. Ja men vi kör, jävlar vad många, eller det fanns inte många men de var färgglada. Vi kör lite tatueringar, vänster men höger arm, men vi kör väl fullt tatuerad. Varför inte? Okej, nu ska jag hoppa en gubbe, Mr. Enzoi. Född 04, det är det yngsta man kan ta, jag tänker vi tar väl det, Sverige. Sen kunde man, en ny grej i alla fall var väl det här, man kunde ha tatueringar, det var väl lite småcoolt. Men jag tänker vi startar upp den här och kolla lite vad de gjort för ändringar, så får vi se om det gick, vi kör så länge det är kul liksom, är det kul? Men då fortsätter vi med en liten serie, ni får kommentera, vill ni ha en serie av Be a Pro säger jag, för det är det man säger i NHL, men alltså spelarkarriär det kanske heter på FIFA höll jag på att säga igen. FC24, vi börjar bli Sverige, vilket lag ska vi börja med då, vem? Behöver vår hjälp mest kan man ju undra. Hammarby har vi redan kört den. Göteborg var vi förra året. Värnamo, nej. Jag tror de som behöver oss mest. Det är AIK, vi kör på AIK i år. Vi börjar där. Vi kör på typ världsklass tror jag att jag brukar ha. Vi tar på 4 minuter. Det där ser bra ut, det där ser bra ut, det där ser bra ut. Vi kör igång. Okej, vi börjar så här direkt då. In i träningen direkt. AIKs träningsanläggning. Nordfält i kassen. Ser ingen Gudetti, han är skadad. Assisterande tränare. Okej, nu ska vi se vad de hittar på här då. Bienvenidos, okej. Ja. Jag är hårt. Vi får se vad han säger. Det här är vår gubbe. Vi gjorde lite tatueringar och allting. Amiga, nu är det en chans. Ja, tack så mycket. Ja, det är min chans. Vad händer nu då? Okej. Vad har vi gjort här? Vi har beslut. Under säsongen kan du ta delta i flera aktiviteter som påverkar din livsstil utanför plan. Det var väl förra året. Shopping, investering, det var förra året. Belöningar, det var också förra året. Vad var det? 20 eller FIFA 22, då gjorde jag ju en ganska lång serie på det här spelarkarriären. 23, då tyckte jag att det var ganska exakt lika som året innan. Därför blev det att jag tröttnade till slut. Men jag gjorde väl några videos. Skänk pengar till en... Okej. Ja, det ser ju lite lika ut just nu. Vi är 70 overall tydligen. Aktivitet slutförd. 1500 i bolltrollarpoäng. Det är väl sånt som... Okej. Ja. Vi simulerar väl på då. Tränarbetyg. Din roll i laget. Ja, men det där var exakt som förra året. Exakt så. Alltså hittills så ska jag säga att det, jag ser inte många skillnader. Framtiden ligger i dina händer. Får du en karriär genom att... Jajamän. Ny säsong, nya möjligheter varje säsongen. Utvärderas din insats. Okej. Okay. Målsättningar. Okej. Okay. En stor fråga jag har också. Är det så att man har kontrakt nu med sitt lag? Det är en sak jag kommer ihåg. Man har inte haft det de senaste åren. Man skriver alltså inte ett kontrakt. Har det varit före. Man skriver så här 3-årskontrakt. Och efter man har spelat 3 år. Då kanske kontraktet tar slut. Men jag ser ingen kontraktsår. Vi ska i alla fall spela. Vad är det? 33% av alla matcher. Gjorda mål. 19 mål för nya kontraktet. Okej. Okay. Din väg. Välj målklubb. Okej. Okay. När säsongen är över, välj en målklubb och fokusera. Okej, okay. Det här är lite nytt. En målklubb. Så jag får välja en klubb som jag vill gå till i slutet av säsongen. Typ, eller? Vart vill vi gå någonstans? Ajax. Ajax känns bra. Det söker spelare från bättre. Jaha, jag kan inte ens välja dem. Benfica kunde man inte heller välja. Okej, men vad kan jag välja för klubb? Någonting i Spanien? Det kan jag... Jo, här. Jag kan välja Alaves. Ja, det lät ju inte alls kul. Boca Juniors? Nej, inte heller dem. Al-Hilal. Jag kan gå till Al-Hilal. Dit kunde man gå. Ska man... Al-Nasser finns ni med. Al-Nasser kunde jag inte välja. Nej.
Okej, jag förstår. Så man väljer typ Celtic kunde jag välja här. Då alltså ska jag starta 53% av alla matcher den här säsongen. Ska jag göra 38 mål? Det läser jag rätt då. Kortpassningen 15. Jag ska vinna en nickduell. 20 skott på mål, men jag ska göra 38 mål. Läser jag det här rätt då? Okej, ja. Men vi tar Celtic då, för man kunde inte välja många klubbar. Vi tar Celtic. Byt målklubb. Nej, kan jag inte välja dem? Okej. Olätsdrag alltså. Okej, jag kan välja precisionsskott. Kan jag ta den? Ja, det kan man göra. Vad kan man mer ta här då? Långpass. Flärd. Den gillar man ju. Chip. Avslut. Ta flärd. Okej, man kan välja två av dem där i alla fall. Okej. Vad händer här nästa? Spelaragent. Så de har ju ändå gjort lite ändringar här, men jag vet inte riktigt. Jag tror min målklubb är alltså Celtic. Men jag måste göra 38 mål för att komma till Celtic typ nästa säsong. Eller om de ska bli intresserade. Okej, ja. Vi simulerar lite för att se vad som händer här då. I samma sätt med träningar också i alla fall. 6 färdighetspoäng fick jag direkt. Man väljer 3 träningar och sen simulerar man dem typ. Okej, 3 poäng. Det här ser också ganska liknande ut. Vi väljer väl typ acceleration direkt. Och snabbhet, det brukar vara det som man verkligen behöver i början, måste jag vara ärlig. Tog alla mina poäng slut där. Ja, en poäng kvar. Den sätter vi på typ avslut, där har vi det. Nu har vi kommit till matchdag då. Vi ska möta, jag tror det är en träningsmatch eller någonting. Okej. Okay. Vi styr en, så vi blir inbytta i 62 minuten. Vi leder 2-0. Let's go. Där har vi det. Första minuterna. Det här ser också ganska liknande ut. 6,5 i betyg. Slå en offensiv passning. Okej, vi kör väl på dem. Första bollkontakten. Let's go. Oj, okej, vi får frisacker. Okay, det kanske, jag vet inte riktigt. Nivån kanske är lite för lätt. Jag vet inte, jag har varit inne i en minut och jag har typ kapat 2 frilägen. Ja, jag vet inte riktigt vad vi möter för motstånd heller dock. Jag vet inte vad det är för träningsmatch eller vad vi är körans. Men en assist får vi direkt. Vart inne på plan i 3 minuter typ. Och det är en assist. Man får skottet kanske. Vänster dojan. Jag tror jag köpte på världsklass in. Eller inte världsklass nu. Men jag tror vi ska dra upp till legendariskt. Det är väl den högsta. Men 4-0 leder vi med. 1 plus 1 i debuten. Härligt. Där har vi full tid alltså. 4-0 slutade vi. Första träningsmatchen tror jag det var. 10,0 tror jag vi fick i betyg. Så ja, vi fortsätter. Vi får se om det händer något mer nytt här. Eller om det var någon träningsmatch det där. Det verkar som 219 i personlig poäng. 25 poäng i tränarpoäng. Han verkar gilla det vi gjorde. Det är väl kul det. Okej, man kan spela agenten också. Det är det här. Jag valde alltså, min agent väljer att jag ska ta Charlton Athletic som min liksom drömklubb typ, eller som man vill gå till. Här visas rekommendationer för din potentiella transfer. Agenten söker klubbar som passar din profil och ger goda möjligheter till en lyckad karriär. Jag vet inte riktigt om Charlton Athletic är den klubben vi vill gå till, men okej. Det är väl typ det nya de verkar ha lagt till, om jag ska vara helt ärlig. Annars ser det ut att vara ganska liknande, men ja, okej. Simulera på lite. Vänta, vad ska vi se här? Okej, här är vi mästarpokalen. Det är den här, vi kör någon slags träningsturnering typ. Ja, men det kanske blir första avsnittet då. Jag vill egentligen bara gå in och kolla vad de har gjort för nya grejer. Om de har lagt till någonting nytt till spelarkarriär eller vad det kan vara. Men det ser lite liknande ut. Det är väl det här som jag var inne på, att man kan välja någon slags klubb man vill gå till efter säsongen. Ja, det är väl helt okej. Ni får väl kommentera om ni vill ha en serie. Vi får väl se om vi kör på. Vi kanske kör en säsong med AIK och får se om det kan gå bättre än vad det går för dem på riktigt, om man säger så. Men ja, det är nog slutet på den här videon. Spela karriär, avsnitt 1 kanske det. Kommentera gärna vad ni vill. Tumma gärna upp videon, så ska jag bara för mer FC24 videon på min kanal. Så jag har inte mig så. Hej då!